lufta är så extra klar och frisk om vintern. Och det gör ingenting att det är kallt. Det är ju bara att klä på sig. Jag känner mig heldig som bara kan stoppa upp och njuta utsikten. Vi har ju världens finaste utsikt. Jag möter ganska många andra på turen också, både som går och cyklar. Och det blir då till en slags kontakt mellan oss. Det är extra fint när vi ser varandra gott. Och då är det lättare att visa hänsyn också. Det tar inte så lång tid att cykla till jobb, själv med en inlagt paus. Och när jag kommer fram så är jag massor mer upplagt. Har liksom vaknat lite av den friska luften. Och varit lite i aktivitet. Jag unnar verkligen andra att få uppleva detsamma. Kanske vi möts på vägen nästa gång?